Okej, vi kör igång direkt. De där sista avgörande dagarna innan en salstenta. För så många är det här ren och skär panik, eller hur? Men vet du vad? Det måste inte vara så. Tvärtom faktiskt. Det här handlar inte om att straffa sig själv, utan om att köra en riktigt smart och fokuserad strategi. Så nu ska vi bryta ner precis hur du gör den här tiden till din allra största fördel. Så, där är vi nu. Klockan tickar, man känner pulsen. Vad väljer du? Blir det panikplugg och en desperat kamp mot klockan, fylld med ångest? Eller blir det en lugn, smart plan för att faktiskt maxa dina poäng? Hela den här genomgången, den handlar om att ge dig verktygen för att välja det där andra, smarta alternativet. Och det här är den absolut viktigaste regeln av alla. Har du inte öppnat boken än, då är det inte nu du ska läsa den från första till sista sidan. Målet de här sista dagarna, det är att repetera. Att befästa det du redan kan. Att testa dig själv. Det handlar om att cementera grunden, inte att börja bygga ett helt nytt hus. Så, vart börjar man då? Ja, steg 1. Det handlar om att fatta var den absolut mest värdefulla informationen finns just nu. Och spoiler alert, det är inte i de där tjocka kursböckerna. Nej, den finns hos dig. Det är dags att granska din egen underrättelsedata, så att säga. Exakt. Glöm böckerna för ett ögonblick. Dina egna anteckningar, alltså det du har kluttrat ner på föreläsningar och när du pluggat, det är din guldgruva nu. Men varför då? Jo, för tänk efter. De är ju redan en filtrerad version av hela kursen. Det är ju de grejer som du själv en gång tyckte var viktiga nog att skriva ner. Det är din helt personliga, skräddarsydda genväg till det allra viktigaste. Okej. Men hur gör man det här på ett smart sätt då? Jo, nyckeln är att inte bara passivt sitta och läsa dem om och om igen. Det funkar inte. Vi måste testa vad som faktiskt har fastnat. Och här är en superenkel men otroligt kraftfull metod. Du läser ett litet avsnitt i dina anteckningar. Sen, och det här är viktigt, stänger du ner allt. Lägger bort papperna och så försöker du förklara det högt för dig själv som om du skulle lära ut det till någon annan. Och om det, du vet, blir helt tyst, då vet du att det där bara är information i huvudet. Det är inte kunskap. Inte än i alla fall. All right. Från anteckningar till nästa steg. Nu blir det mer praktiskt. Det handlar om att helt ändra hur vi ser på gamla tentor. Sluta se dem som någon sorts facit man ska memorera. Och istället börja använda dem för vad de verkligen är. En helt perfekt träningssimulator. Och det är här den stora mentala vändningen kommer in. Målet är inte att du ska kunna svara på exakt de här gamla frågorna. Det är inte poängen. Poängen är att du ska öva på själva grejen, att skriva en tenta. Att prestera när det gäller, med pressen, med klockan som tickar. Så gör så här. Sätt en timer, välj ut några frågor och bara kör. Skriv som om det vore på riktigt. Inga böcker, inga anteckningar, bara du. För det är ju detta du tränar på, förstår du? Det är så mycket mer än att bara kunna fakta. Du tränar på att formulera ett svar snabbt, att faktiskt strukturera en text så den hänger ihop, att hålla fokus när det är stressigt och det bästa av allt. När du är klar, då ser du svart på vitt. Okej, det här kunde jag, men här var det helt blankt. Det är den bästa feedback du kan få. Okej, vi är på steg 3, det sista och kanske det viktigaste. Nu är tiden knapp, så nu måste vi vara helt brutalt ärliga med oss själva. Var ska vi lägga krutet? Det handlar om att sluta sprida ut sig och istället skjuta med prickskyttegevär. Rikta energin precis där den gör som allra mest nytta. Och då är det här systemet helt suveränt. Röd-gul-grön-systemet. Ta fram din lista med alla viktiga begrepp och teorier från kursen och så färgkodar du dem. Men du måste vara ärlig nu. Grönt, det är det du kan utan problem. Du skulle kunna förklara det för en kompis. Gult, det är det där du är lite du är halvsäker, kan grunderna men detaljerna är luddiga. Och rött, det är där det bara är tomt, osäkert. Och vips, så har du en visuell karta över precis var du står. Och här kommer hela poängen. Lägg inte din dyrbara tid på att göra dina gröna ämnen supergröna. Det ger nästan ingenting nu. Ditt uppdrag, din enda mission, är att förvandla de röda områdena till gula. Det är allt. För det är där de stora, snabba poängvinsterna finns. Tänk på det, att gå från 0 kunskap till att kunna grunderna är en enorm vinst. Mycket större än att gå från att vara jättebra till perfekt. Okej, vi har gått igenom strategier och metoder, men inget av det där spelar någon roll om inte huvudet är med på noterna, särskilt det sista dygnet. Så nu, låt oss prata lite om det mentala spelet.
Och lyssna noga nu, för det här är jätteviktigt. Den här sista spurten, det är inte ett straff. Det är inte för att du borde ha börjat tidigare, glöm det. Se det som att du bygger en rustning av trygghet inför tentan. Varje litet begrepp du slår upp, varje fråga du övar på, det är en liten bit till i rustningen. Det bygger kontroll. Målet är att du ska kunna gå in i den där salen och känna att jag kan nog skriva någonting på de flesta frågorna som kommer. Det här borde vara ditt mantra de här sista dagarna. En tenta testar nästan aldrig att du kan ett litet område helt perfekt. Den testar att du har en bred generell förståelse. Att kunna grunderna i 10 olika delar av kursen kommer ge dig så mycket mer poäng än att vara världsmästare på en enda. Så snälla, släpp perfektionismen. Just nu är good enough din allra bästa vän. Och här kommer det allra sista rådet, och det är kanske det viktigaste. Acceptera läget. Punkt. Du kan inte åka tillbaka i tiden, du kommer inte lära en hel kurs på ett dygn. Det är okej. Men vad du kan göra, det är att göra din nuvarande position så mycket starkare. Fokusera på vad du kan göra just nu, idag. De där små stegen, det är det som gör hela skillnaden. Så jag vill lämna dig med en fråga. Inte den där överväldigande frågan, hur ska jag hinna lära mig allt? Utan en mycket mindre fråga. Vad är den enda lilla pusselbiten du kan säkra härnäst? Ett enda rött begrepp som kan bli gult. En enda gammal tentafråga. Ett stycke i dina anteckningar. Välj en och börja där.